Sändningen presenteras av Mina damer och herrar, det är alltså dags för semifinal 5 här ifrån Luleå Energi Arena. Serien som alltså har vänt tillbaka där den alltså började. Och det som hände var ju att, det som kanske egentligen alla trodde, Dolphins skulle stänga den här matchen i onsdags och serien. Men icke san icke. De åker alltså på pumpen, Dolphins alltså, 71-76. Och vi är nu tillbaka alltså i Luleå och Luleå Energi Arena. Jag heter Jakob Tunnell och jag kommer så kommentera den här matchen ikväll. Jag hoppas det kommer bli trevligt. Jag är helt övertygad om det kommer bli. Det kommer säkert bli en rafflande match. Jag är helt säker på. Och så befinner oss alltså då i Luleå Energi Arena. Jag tänkte att vi går direkt här och kika på kvällens laguppställning. För Luleå då, ja, inga konstigheter skulle man kanske säga, den ser ut som jag har gjort under hela säsongen. Visst, vi måste prata om Christopher Ryan, den här otroligt duktiga driveren mot korgen. Christopher Ryan som kanske inte är någon superskytt direkt, men som är, han är viktig för laget, gjort 12 poäng senast. Vi har Tony Prostrand, som tillsammans med Jerome Burrows har varit totala kungar på pick-and-roll-spelet. Men har haft problem här i den här semifinalserien. Då Dolphins alltså då har lyckats riktigt bra med att störa det. Vi kikar vidare och Anton Sachs har varit borta 2 säsonger. Och sen då gör någon form av comeback nästan. Och hamnar då i BC Luleå. Det har gått från, ska jag säga klarhet. Det låter för klyschigt, men han har faktiskt spelat en stor roll för BC Luleå. Anton Saxon var en riktig coming man innan de 2 tråkiga åren av skador dök upp. Och Andreas von Lutman, 20 minuter senast. Fick den unge herren. Gjorde bra ifrån sig. Levererade 5 poäng där. Och det är viktigt att fler spelare kan komma in från bänken. Så Denzel Andersson som spelade en hel del på försäsongen. Och sen haft lite mindre här i slutspelet. Mikita Mesharako spelade inte förra matchen. Och inte heller Tim Kearney som annars brukar kunna komma in. Och leverera bra försvarsspel under några 3 år. Vi kikar på kvällens profil. Och jag har valt Adam Rönnqvist. Inte alltså Jaron Burrows. Adam Rönnqvist som har varit väldigt viktig för BC Luleå den här under grundserien och framförallt då även slutspelet då. Han var riktigt bra med Uppsala. Gjorde 26 poäng en av de matcherna här i kvartsfinalen. Adam Rönnqvist som har det som jag kanske kallar för basketligans snyggaste hoppskott. Har haft en otroligt bra 3-poängsprocent på 48%. Men han har haft problem här i slutspelserien. Kikar vi på matcherna så har han gjort 18 poäng i första matchen. Då blev det 62-64 till Dolphins. Så gjorde han 2 poäng, 3 poäng och sen senast då 3 poäng. Då vann förvisso BC Luleå. Men jag hävdar att Adam Rönnqvist, han kommer behöva göra poäng. Han kommer behöva steppa upp och leverera de här 12,3 poängen som han egentligen som han ska göra helt enkelt. Han var 1 av 3 föregående match från 3 och sen 0 av 2 på 2 år. Vi kikar på gästande laget då, Norrköping Dolphins. Det var Josh Hairston, starka forwarden från Duke University i USA. Riktigt köttpaket, bra mid-distance-skott, ingen bra 3-pass-skjuter, inga 3-er. Riktigt stark under korgen, har varit ett problem för BC Luleå som inte alls är lika starka. Vi har Jocke Kjellbom, 27 poäng senast. Jag dör nästan hur bra Jocke Kjellbom är den här säsongen. Han är så värd alla former av utmärkelser. Han har aldrig spelat så bra basket som man gör just nu. Jag är imponerad. Vi har Mare Basovic spelat en hel del. Kommer säkert inte få säkert mycket speltid idag. Rickard Eriksson dyker upp. A blast from the past och gör rätt mycket poäng faktiskt.
Och framförallt vårt viktigt för laget, Rickard Eriksson, som har en tendens att göra så här 7, 8, 9, 10, 12 poäng. Snabba poäng ibland. Micke Ringqvist, vilken superskytt. Vi har Sarko Jokic, vi har Jacka Brodnik, vi har Felix Terrins, Jonas Smith tillbaka, verkar hel. Jag väljer däremot att se till kvällens profil. Ja, det är Tim Kyberg. Den här unge pojken född 1995 som har fått ta så mycket ansvar för Dolphins i år den här säsongen. Jag gillar verkligen honom. Leder sitt lag. Han gör ganska få misstag. Spelar riktigt bra försvarsspel mot Tony Prostan och stoppar deras pick and roll. All heder till Tim Kyberg. Han gör ett kanonjobb, vill jag bara säga. Vi har en domartrio som snart kommer gå ut på planen. Väljer att presentera dem här lite innan, tror jag. Matchen som alltså kommer dömas av Aspetalos Kalpakas, trygg domare. Vi har Rickard Eriksson som har spelat i svenska basketligan. Och sen har vi då Jimmy Erström. Ja, en bra domartrio. Bäddar ju för kvalitet såklart. Snart dags för match då. Båda lagen kliver ut. Närmaste bilder har vi då Alex Westby som gjorde 19 poäng senast. Vi har Jaren Burrows, 20 poäng. Startar även Christopher Ryan. Christopher Ryan som har haft under flera års tid egentligen ryggproblem. Sen då Tony Prostan och Jaren Burrows igen då. En stabil första femma. Här har vi Norrköping Dolphins. John L. Smith som sägs falla helt hel igen. Han söker lite skavanker från sin axelskada. Vi har Tim Kyberg, vi har Joakim Kjellbom, vi har Josh Hairstone och vi har Mikael Lindqvist, skytten, som jag tycker är också kul att se att en veteran kan spela så otroligt bra den här säsongen. Det är som att det känns som att han har aldrig slutat liksom älska basket. Han bara kör Mikael Lindqvist, som jag tycker är ett föredöme för svenska basketspelare. Han vågar ta stoppen framförallt, det gillar jag att se. Det var vi igång då. Det som gäller är alltså i bästa fem här att vinner Dolphins, då är serien över. Vinner BC Luleå, då lever den. Christopher Ryan mot korgen. Driver missar Jocke Kjellbom med den med returen. Det var vi igång. Härligt. Tim Kyberg. Micke Lindqvist. Hela vägen. Två poäng. Matchens första poäng gör alltså Micke Lindqvist. Det är alltså ett BC Luleå som måste hitta skottet igen. Vi har flera skyttar här som inte alls har lyckats särskilt bra när det kommer till skyttet. Och Kjellbom. Steven L. Smith. Och Kjellbom, det där är hans skott. Kjellbom är iskall därifrån. Och ja, helt livsfarlig alltså. Inte iskall som är iskall, utan helt, han är iskall säker på att sätta den skotten. Jaren Burrows då, lämnar över till Tony Prostran. Burrows sätter picken. Där har vi pickenrullen. Han stoppar det. Ryan till Prostran, eller till Burrows. Missat, tar egen retur. Där har vi Christopher Ryan. Alex Westby, 19 poäng senast. Westby. Westby missar, Jonas Smith snor åt sig den bollen. Och som sagt, för BC Luleå gäller det bara en sak. Spela snabbt, man går alltså med en snabbare. Och den Rönnqvist sätter den. Luleås massa i den föregående matchen gick med en något mindre startfemma och något mindre speluppställning över lag. Och det verkar ju, ja, det funkar ju bra då. 71-76 spelade alltså till Luleå förra matchen. Lång tre av Rönnqvist, missar den. John Smith. Smith till Kjellbom, tar vi pass. Alex Westby.
Burrows, hans skott missar, långa armarna, får tag i bollen, West Wilson åter i turen, tar skottet, han gör det så gärna, missar. BC Luleå som alltså då sköt 7 av 19 från 3 i den förra matchen. Dolphins har 4 av 15. Men skillnaden är att Dolphins, de lever inte på trepoängsskyttet. Luleå, de måste leverera det från om man ska ha en chans. Rönnqvist till Burrows, sänker den. Team Kyberg som har dragit tunga minuter i den här serien. 34 minuter senast. Kommer senast att Solna Vikings. Ursprungligen från Blackeberg. Jocke Kjellbom då till Team Kyberg. Vi foulade av Christopher Ryan. Tim Kyberg gjorde 5 poäng senast. Kjellbom fintar och blir foulad av Burrows. Kjellbom som inte är någon superskytt från straffkastlinjen. 66%. Det är väl ett av hans, en av de få statistikkolumnerna som man inte är särskilt bra på. Anna Rönnqvist till Tony Prostrand. Prostrand vill ha faulen. Jag tror han får den. Burrows, ja, bra försvarsspel av Dolphins. Dolphins gör det mycket bra. Tony Prostrand. Ja, det är en foul där. Vi kikar på den sekvensen här. Vi har Prostrand som attackerar korgen. Då har vi Keenan Burrows. Adam Rönnqvist tvekar inte, sänker den! Mikael Lindqvist då. Lindqvist mot Adam Rönnqvist. Hittar Jonas Smith. Kjellbom till Mikael Lindqvist. Det är hans skott. Han tar skottet. Missar. Det är Josh Hairstone. Så stark. Till Mikael Lindqvist. Tillbaka till Jonas Smith. Kjellbom postar, tajt uppvaktad. Hairston missar den. Får väga skott, spelar ingen roll. Det blir ingenting med det. Det gör alltså BC Luleå någonting bra. Man spelar riktigt bra försvarsspel. In redan sett hit i matchen alltså. Andreas von Uttmann. Burrows. Micke Eriksson, försvarsspel mot
Tony Postran hittar Burrows, tar skottet, sänker den. Hairstone, ofarlig på trepoängslinjen. Hittar Kjellbom, post upp, så riktigt bra. 2 poäng och han gör det så bra, Kjellbom. Titta hur han rör sig. Det är poesi att se hur Jocke Kjellbom rör sig på basketplanen, ska jag säga. Håll koll på det, riktigt smart basketspelare. Högt basket-IQ. Adam Rönnqvist. Hittar Prostrand. Kommer Burrows, sätter picken. In till von Utman, sänker, missar den. Burrows är där. Block, dubbelblock av Kjellbom. Oh! Vad står vi? Tar det Prostrand där som tar i bollen och slänger i den. Jag gissar på att konstant kommer bli en timeout från Adnan Shooks sida. Eriksson då. Kjellbom, det är hans skott. Mot korgen. Missar. Adnan Rönnqvist. Det stoppar med breaket. Och vi passar på att kika på när Jocke Kjellbom postar upp här. Tony Prostrand hittar von Utman. Hittar Burrows. Söker Jokic, faula Burrows. Von Utman med 2 poäng assisterad av Tony Prostrand. Och det gör de bra. Von Utman som tippar mot kojen och får tag i den. Rika Eriksson, Kjellbom, det är hans skott. Det kommer han ta. Missar. Sarko Jokic är där. Rönnqvist mot Jakob Rodnik. Tony Prostrand, farlig pass där från Prostrand. Prostrand tar hoppskottet, trean, långt ifrån, sänker den. Och jag säger det igen, jag väntar på timeouten. Där kom den. Vi kikar på trepoängsskottet här ifrån Tony Prostrand. Burrows pickar, Prostrand hoppar. Luleå har satt 1 av 4 ifrån 3. Dorsfield har satt 0. Man har också skjutit 0. Så att det är sin ordning. Luleå har satt 6 av 15 på field goals. Dorsfield finns 3 av 8 field goals. Kikar ju på returtagningen. Så leder Luleå 9-5. Adam Rönnqvist är tillsammans med Tony Prostrand den bästa poängare för Luleå med 5 poäng vardera. Kikar vi på Norrköping Dolphins, då har vi då Jocke Kjellbom med 5 poäng. Och sen 2 poäng för Micke Ringqvist och that's it. Sarko Jokic får äran att kasta in bollen. Jakob Rodnik missar och där har vi Sarko Jokic som gör 2 poäng. Har snittat 6,5 poäng under säsongen på sina 20 minuter i snitt som han har spelat. Sarko Jokic, jag gillar riktigt ett spelare, bra försvarsspel.
Kan tillföra det där lilla extra. Tony Plåstrand då. Mot Jonel Smith. Alex Westby. Westby. Kenny Burrows missar. Erik Eriksson, bra utplockering. Lämnar över bollen till Jonel Smith. Jacka Brodnik, Jonel Smith. Eriksson, lång trea. Missar den. Alex Westby med returen. Dryga 2 minuter kvar att spela av första perioden. Alex Westby mot Jacka Brodnik. Tar skottet. Och Luleå kämpar på bra det. Man gör allt. Man vill hålla liv i den här serien. Plåstrand tar trean. Galet skott, han sänker den. Och vilken inledning av BC Luleå. Saka Jokic mot korgen. 2 stunk. Kenny Burrows till Alex Westby mot Saka Jokic. Prosten. Ja, riktigt bra. Christopher Ryan missar. Det är inte hans skott heller för han ger den. Plåstrand, 2 poäng. Underbryt kvar att spela här första perioden. 10-poängsledning för hemmalaget Luleå. Kjellbom. Bra försvarsspel av Luleå igen. Tony Plåstrand tar det lugnt. Så till klockan gå. Där kommer Kenny Burrows hitta picken. Sätter picken. Plåstrand tar trean. Missar. Får upp han förlåt till bollen. Ja, timeout och vi kikar på. Där är Saka Jokic gör den här dunken. Ingen timeout, vi har byte. Micke Lindqvist. Adam Rönnqvist faular, en ganska onödig faul. Rönnqvist med 5 fouls senaste matchen. Micke Lindqvist livsfarlig. Kommer ta skottet. Ja, helt rätt var i alla fall att det blir Micke Lindqvist som får ta det sista skottet. Micke Lindqvist som är en så bra skytt. 21-11 alltså. Här i Luleå Energi Arena. Efter en riktigt bra första period av BC Luleå. Förra matchen blev första perioden 16-15 till Norrköping då. Ja, Tony Plåstrand har i alla fall den här halvleken eller första perioden tillhört. Han har gjort 4 av 6 field goals, bland annat då 2 av 3 från 3. Han har 10 poäng totalt då. Kikar vi på i Dolphins då så är det är lite kärvare där, men det är ändå Jokic här som har dykt upp på slutet, gjort 4 poäng. Jokic Kjellbom 5 poäng, tagit 3 returer. Vi har satt 3 av 8 ifrån 3. Norrköping Dolphins 0 ifrån 1. Eller 0 av 1 ifrån 3 menar jag. Intressant är att man har tagit väldigt mycket fler skott då. Luleå alltså då. Där har man tagit satt 9 av 22 field goals. Medan då Dolphins har satt 5 av sina 14.
Förra matchen vann faktiskt Luleå returdagen 29-28. Jakob Brodnik då. Hittar Sarko Jokic. Brodnik kattar mot korgen. Bra katter. Inför Luleå Anton Sax. Som har tillbringat stödjande sin basketkarriär i Norrköping. Andreas von Utman hittar Adam Rönnqvist. Rönnqvist. Denzel Andersson. Intressant att han får spela. Denzel Andersson som bara fick 2 minuter den senaste matchen. Och matchas ganska så, ja lite. Det är närmast obefintligt här i den här serien. Han får komma in så här tidigt. Denzel Andersson, atletisk ung spelare. Son till basketlegendaren Jay Andersson. Rest in peace. Jakob Brodnik då. Hittar Rickard Eriksson. Eriksson till Micke Lindqvist. Bra försvarsspelare Anton Sax. 1-4 mot 2-0-2. Jag kör Hairstone. Brodnik. Postar upp bra där. En foul. Grinqvist hittar Sarko Jokic. Brodnik till Micke Lindqvist. Är det hans skott? Sänker den säkert? Nej, en missar. Adam Rönnqvist tar i turen under 81 cm till Christopher Ryan. Prostran. Christopher Ryan. Fin bollrörelse av Luleå. Westby tar skottet. Micke Lindqvist med den defensiva returen. Jokic. Söker Jokic till Joshua Hairstone. Jokic har skottet. Missar. Och återigen, man spelar bara försvar. Luleå alltså. Jakob Brodnik på straffkastlinjen. Brodnik som har snittat 6,9 poäng under säsongen. Snittat i snitt spelat då 17 minuter. Bra försvarsspel. Rickard Eriksson mot Tony Prostrand. Hairstone pickar Adam Rönnqvist till Micke Lindqvist som vill ha skottet. Ja, bra spelat! Persson som sen postar upp Adam Rönnqvist ut utan längdövertaget. Men vad gör det? Prostrand hittar Burrows 2 poäng.
Broddick. Tackar Broddick. Vänder runt, gör 2 poäng. Alex Westby attackerar korgen. Burrows gör 2 poäng via en dunk. Fint förspel av Alex Westby. Hairston sätter screen på Micke Lindqvist. Crossover Micke Lindqvist mot korgen. Hairston får åt sig den, gör 2 poäng. Och vi passar på att titta på Westby till Burrows i dunken där. Tony Plåstrand. Hittar Christopher Ryan. Sänker den 3. Tackar Brodnik. Till Micke Lindqvist. Tackar Brodnik som utnyttjar längduttaget på Adam Rönnqvist som börjar brott 1,81 lång, kort. Doffens boll sidan. Än så länge har Luleå gjort 7 poäng och Norrköping 6 poäng i den här perioden. Hairston bökar in mot korgen. Han blir foulad. Vi kikar på det direkt. Det är Alex Westbys andra foul. Och det är domare Rickard Eriksson i bild. Polis till vardags. Hairston missar. Sänk det andra. Christopher Ryan mot Tim Kyberg som är tillbaka på planen alltså. Det plåstar han. Det blir foulad av Rickard Eriksson. Planen också. Tim Kearney. Tony Plåstrand då. Ja, den letar sig. Toppens ledning för hemmalaget Norrköping-Luleå. Det är Luleå. Rickard Eriksson till Tim Kyberg. Kyberg heter Jocke Kjellbom. Där har vi foul. Vill ni kolla på den? Har vi koll på Kearney och lagfoul vid 2 kast på för Rickard Eriksson. Där gör Rickard Eriksson matchens för hans del då, första poäng.
Eriksson som gjorde 7 poäng senast. Rickard Eriksson alltså då. Adam Rönnqvist missar den. Bra drive ändå. Rickard Eriksson med bollen förflutet i Södertälje Kings och Uppsala Basket bland annat. Uppe Kjellbom. Kjellbom postar upp bra, tar bra position. Vid Doffens sida. Doffens bollsidan. Man lyckas pressa Dolphin så bra att skulle stå bara försvarsspel så att det blir Luleås boll. 3:41 kvar att spela av första halvlek. Tony Prostrand med bollen. Hittar Jaron Burrows. Snackar alltså en alley-oop-pass från halva planen. Vi kikar på den tycker jag. Efter en försvarsmiss där av Josh Hairstone. Intressant är ju att Luleå faktiskt lyckas hålla Jocke Kjellbom till hit står bara 5 poäng och 4 returer. Han gjorde ju i den förra matchen då 27 poäng och tog 12 returer. Med de 5 poängen så är alltså Jocke Kjellbom då poängbäst i Dolphins. Kikar vi på Luleå, ja, då är det Tony Prostrand som har gjort 12 poäng och alltså är poängbäst med det. Han har också levererat 6 assist. Jag ser också lite kommande matcher på basketplay. 8:e/4 Borås Hotelje. Och sen då eventuellt då efter 4:e Norrköping Luleå. Och sen då efter 4:e även också då Södertälje Borås. Härligt med slutspelstider i basket. Det är ändå lite det man lever för så där under grundserien. Det är ju att slutspelet ska dra igång. Tim Kyberg. Luleå fortsätter sin ganska lilla femma. Lilla lagomställning alltså. Korta spelare och det verkar funka väldigt bra. Tony Prostrand. Denzel Andersson spelar också. Tim Kearney. Vi har alltså ingen spelare som är över 205 här för Luleå. Adam Rönnqvist tar skottet. Sänker det! Viktigt! 8 poäng för Adam Rönnqvist. Rönnqvist med 2 av 3 ifrån trepasslinjen. Joshua Hairstone, Tim Kyberg där ute. Letar säkert Micke Lindqvist. Micke Lindqvist får bollen. Micke Lindqvist, turnover. Bra försvarsspel av Luleå, Adam Rönnqvist. Denzel Andersson sänker den. Kyberg, bra handles. Kyberg hittar Jocke Kjellbom. Bra, vilken balans han har Kyberg. Kjellbom då, Kyberg får tillbaka den. Hairstone, nu måste man göra poäng snart. Ta ett skott, Hairstone. Böka vackert där. Om man nu kan böka vackert vet jag inte. Men han gör det ändå bra. Prostrand. Adam Rönnqvist. Boom, boom, boom. Tänker den trea igen. Adam Rönnqvist är het. Efter poänget för Rönnqvist. Hairstone! Första
har vi Jocke Kjellbom ifrån på straffkastlinjen. Kjellbom felfri i förra matchen. 7 av 7 från straffkastlinjen. Det är riktigt bra. Kyberg faular, onödig faul. Adnan Chuk mer eller mindre tvingas ju då vila Tim Kyberg. Livsfarligt om han ska få fler fouls. Hans tredje faul. Denzel Andersson, Tim Kearney attackerar Kjellbom. Kearney vänder runt, blockar av Kjellbom. Dålig idé Kearney att gå mot Kjellbom. Kjellbom är där. Vi kollar på den sekvensen. Publiken buar, vi kollar på sekvensen istället. Kjellbom får gå till straffkastlinjen. Han sänker den. Sänker andra. Viktigt. Christopher Ryan. Tony Prostrand då mot John Smith. Prostrand betyder snabbare och yngre för den delen. Kjellbom långt ut. Prostrand, ja, Prostrand löser ju det med sin snabbhet och blir faulad. Ja, 0-1 kvar att spela här av andra perioden. Tony Prostrand. Prostrand mot Jonas Smith. No look pass till von Uttmann som borde absolut, han borde gått upp där, dragit faulen eller gjort poäng. Prostrand tar skottet. Ja, det är väldigt tufft skott. Denzel Andersson är där. Och det är Dolphins boll, sidan. Jonas Smith. Eriksson. Ah. Gör illa foten. Aj, aj, aj. Kika på sekvensen. Se vad som hände. Det är Eriksson. Ah, svårt att se det. Men han verkar ha riktigt ont i alla fall. Där han ligger på planen. Reser han sig upp. Ja, ah, det verkar så. Tony Prostrand mot Jonas Smith. Det kom picken från Kearney. Von Uttmann tar skottet. Sänker det! Smith då måste få eget skott. Han får eget skott. At the buzzer går inte. Och där har vi. Första halvlek spelat. 44-27 till hemmalaget Luleå som inleder. I ett högt tempo och mycket skott och faktiskt en ganska så bra skytteprestation. Ja, med det så går vi till halvtidsvila. Strax tillbaka här med tredje perioden och den andra halvlek i den här semifinalmatchen nummer 5. Spännande! Sändningen presenteras av
Jag kommer hit.
Sändningen presenteras av Ja, det var igång igen. Välkommen tillbaka hit till Luleå Energi Arena. Jag heter Jakob Tunnell och jag känner mig så ärad att få kommentera den här femte semifinalmatchen mellan Norrköping Dolphins och BC Luleå, som alltså nu då har vänt tillbaka. Och vi är hemma på deras Luleås hemmaplan här i Luleå alltså då. Ställningen 44-27 alltså till Luleå som spelade riktigt bra faktiskt. Spelade snabbt, aggressivt och stressade. Dolphins till både fel, misstag och rätt så många turnovers och kassa avslut. Tommy Plåström bollen, 12 poäng i första halvlek och jag måste säga att det är en one son of a beautiful move alltså. Jag får kika på den. Tony Plåström, hesitation, där kommer den. Nej, jag får snabbt, där kommer den. Ja, ah, det är vackert. Och faula, då får gå till straffkastlinjen. Tony Plåström som gör 14 poäng hittills. Chans till 15 poäng. Sitt 15:e poäng. Josh Hairston på toppen hittar Jonas Smith. Jag gissar på att man kommer leta efter Jocke Kjellbom som bara gjorde 8 poäng här i första halvlek. Sarko Jokic, serben, missar. Jokic spelade i Nässjö Basket föregående säsong. Köpte ur kontraktet och signade med Norrköping Dolphins istället. Poängsledning alltså för BC Luleå. Christopher Ryan in till Kenny Burrows. 2 poäng, 49-27. Josh. Josh Hairston hittar Kjellbom. Kjellbom lämnar bollen till Jonas Smith. Kjellbom tar position. Kjellbom missar. Kjellbom vill ju gärna vara lite närmare korgen. Alltid lite längre ut om man ska komma till helt sin rätt. Christopher Ryan då. Mister högerhänt. Hittar Alex Westby. Westby hittar Christopher Ryan. Tar trean. Missar den. Defensiv retur, Mikael Lindqvist. Sarko Jokic. 2 poäng. Tony Plåstrand, turnover. Det där är Dolphins boll. Nej, det är inte det. Alltså Luleås boll. Plåstrand hittar Adam Rönnqvist. Rönnqvist spelade faktiskt med Plandia 2008-2009. Burrows missar. Kjellbom med returen. Hairston mot Westby. Hairston har lite längdövertag. Hittar Kjellbom. Kjellbom bökar, Hairston är där, men älskar ju hans fighting spirit. Adam Rönnqvist. Sarko Jokic foular. Stoppar breaket. Alex
Alex Presby, spelade college basket på Temple University. Från Philadelphia för övrigt. Tony Prostrand. Christopher Ryan. Micke Lindqvist då mot Adam Lundqvist. Hittar Jonas Smith. Micke Lindqvist har skottet. Ja, vi kollar på reprisen här. Offensiv fall, Jocke Kjellbom. Jocke Kjellbom. Adam Lundqvist. Dubblad. Hittar Alec Westby. Christopher Ryan. Blockad. Kjellbom blas in i. Får han faulen alltså. Kika på sekvensen här. Ja, det är omöjligt att se härifrån. Alec Westby samlar sitt manskap. Ryan sätter sitt första skott. Daniel Smith till Sarko Jokic. Jokic blir fallad av Christopher Ryan och man gillar ju ändå den aggressiviteten som Jokic står för. Tillbaka planen, Andreas von Uttmann. Uttmann som har gjort totalt 77 stycken landskamper för det svenska basketlandslaget då. Varav 44 landskamper som U18-spelare faktiskt snittade. Han snittade totalt 5,2 poäng i sina landskamper. Alltså Andreas von Uttmann, det var kvällens bonusinformation. Joshua Hairston då. Hairston har ju annars igen spelat för några av de amerikanska juniorlandslagen, så att det smäller väl något högre kanske än det svenska basketlandslaget trots allt. Alex Westby får ta det turen. Toffa spelar upp högt. Dubbla gärna. Prostrand till von Uttmann. Missar. Bra spel dock. Von Uttmann, ingen superatlet kanske. Sarko Jokic testar vi atletisk. Går mot korgen. Fint där. 2 poäng. Adam Rundqvist. Rundqvist till Kenny Burrows. Von Uttmann. Ja, det är bra tänkt ändå. Andreas von Uttmann har snittat under säsongen 6,5 minuter. Och 1,4 poäng. Och nu får han alltså rätt så stort förtroende här. In kommer också då Denzel Andersson. Även han är spelare som har snittat 11,4 minuter under säsongen. Prostrand, ja, det är bra skott då. Helt rätt, det är Prostrands skott. Jonas Smith
till Jakob Rodnik. Får en uppenbar försvarsspel. Går han hela vägen. Blockad av Mikael Lindqvist. Kika på den blocken av Mikael Lindqvist. Här har Andreas von Uttmann och där kommer Mikael Lindqvist. Femtio 32 alltså här i Luleå Energi Arena och nu är det på god väg att vända hem den här serien rejält. Rodnik. Ja, det blir alltså Luleås bollsidan och Rodnik förstår inte vad som händer. Tony Prostland mot Jonas Smith. Prostland betyder kvickare i benen. Hittar Alex Westby. Luleås bollsidan och Josh Hairston försöker att få det till att Dolphins boll. Ja, det var det inte, va? Denzel Andersson. Denzel, Tony Prostrand vill ha picken. Det får han av Denzel, Prostrand. Andreas von Uttmann, det är hans skott. Han sänker den, Andreas von Uttmann från trepoängslinjen. Von Uttmanns åttonde poäng för kvällen. Micke Lindqvist. Bra tänkt, Denzel Andersson, det är Tony Prostrand. Förlåt på entré igen. Missar. Sarko Jokic med defensiv retur. Jonas Smith. Stegfel. Femte 4-32 alltså. Tony Prostrand. Prostrand. Till von Uttmann. Den ska han ju ha. Von Uttmann alltså. Som. Ja, han missar ju det där skottet. Helt öppen. Tony Prostrand mot korgen. Två poäng. Kika på Tony Prostrands senaste poäng där. Och helt klart så är det ju så här att Dolphins har väldigt svårt att stoppa Luleå nu när de är attackerar korgen. Men också ett fint skytte. Vi kikar på statistiken. Då kan vi se att Luleå har satt 9 av 17 trepoängare. 52%. Dolphins har satt 0 trepoängare men också bara tagit 5 skott. 0 av 5. Field goals då för Luleå. 21 av 46 vilket är 45%. Dolphins 12 av 29, 41%. Luleå har dock bara skjutit 3 straffkast och satt 3 av 3 då. Dolphins sätter bättre 8 av 14, vilket är 57%. Ett dåligt straffkaststatistik dock. Och vi kan också notera att Tony Prostrand har gjort 17 poäng. Medan Jocke Kjellbom bara gjort 8 poäng. Ja, en tuff match för Norrköping Dolphins, helt klart. Jonas Smith till Jakob Rodnik blir fallad av Alex Westby. Mm.
Tackar Brodnik, vänsterskytten. Brodnik hookar in 2 poäng. 56-34 till hemlaget Luleå. Tony Postran med bollen. Postran rasande tempo idag. Hittar Alex Westby. Westby pickar Postran. Denzel Andersson. Blir han faulad? Han blir faulad! Då har vi faulen. Gunnar Swift tog på lite tidigt. Rickard Eriksson. Eriksson tar skottet. Tufft uppvaktad. Bra. De finns ju ett mycket bra försvar där. Kämpa bra, det menar jag, i returtagningen. Och Jacke Brodnik gör ett jätteinsats där. 2 poäng. Adam Lundqvist då mot Rickard Eriksson. Alex Westby. Vilket försvarsspel. Offensiv foul. Alex Westby, vi kikar på den. Och det är alltså Westbys fjärde foul. Ja, riktigt bra försvarsspel av Jacke Brodnik. Eriksson. Eriksson tar skottet långa tvåan. Missar. Denzel Andersson med returen. Tony Prostrand. Prostrand till Denzel Andersson. Denzel! Andersson. Micke Eriksson till Jacke Brodnik. Jacke Brodnik tar skottet. Sarko Jokic är där till Hairstone. Brukar få åt sig den bollen, får inte den. Det är Doffis på sidan. Vi kan konstatera att Brodnik har gjort 8 poäng på sina 13 minuter. Och han borde få fler minuter. Han spelar riktigt bra idag. Inspirerat. Slitvarg. Slitvarg innan så Jacke Brodnik. Eriksson upp på toppen. Får picken från Joshua Hairstone. Turnover. Christopher Ryan läser det bra. Till Denzel Andersson. Får åt till bollen. Andreas von Uttmann. Tony Prostan då. Mot Felix Terins. Ja, Terins bra. Terins missar. Bra försvarsspel då. Felix Terins. Vi har 25 sekunder kvar. Boom, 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 boom! Denzel Andersson! Vilken höjd! Vilken höjd! Till och med så att jag som är en luttrad dunkare ska jag tycka att den här var riktigt bra faktiskt. Tony Prostrand lyckas han få eget skott och det gör han. Och vi får väl ändå, plikten säger ju att vi måste kika på den där alley-up-dunken av
Denzel Andersson kommer här. ...64-36 alltså och... ja, vad ska man säga om det här resultatet? Luleå spelar riktigt bra och allting sitter ju då, men sagt. Första perioden 21-11 till Luleå. Andra perioden 23-16 till Luleå och tredje perioden 29. Ja, det blir totalt då 64-36. Om vi kikar på statistiken så kan vi se att Luleå fortsätter skjuta ja, mer än godkänt från 3, 10 av 18. Medan Dolphins satt 0 av 6, det är alltså 0% då. Vad beträffande returtagen, 26-23. Inte så mycket att säga om den. Intressant är ju att Jocke Kjellbom, ja, man lyckas stoppa honom idag. Han har gjort 8 poäng hittills, bara tagit 8 returer. Bäste, och han är tillsammans med Sarko Jokic som också gjort 8 poäng. Och Brodnik 8 poäng, de bästa poänggörarna. Och det behövs ju såklart några poänggörare som gör lite mer än bara 8 poäng. Om inte alla är 8 poäng då, men det kommer inte ske. I Desilio så det kostar han 17 poäng. Medan då Kenny Burroughs gjort 12 poäng. Kenny Burroughs som i förra matchen gjorde 20 poäng. Kikar med på de för Norrköping Dolphins då, så kan man se att i förra matchen gjorde Micke Lindqvist 16 poäng. Och Jocke Kjellbom 27 poäng då. Det var topparna och sen då har vi då Rickard Eriksson på 7 poäng. Där var vi igång igen. Här står på straffkastlinjen. Nu ska det bli intressant att se vad Nachuk har gjort. Om han har gjort några förändringar i sitt spel, borde han ha gjort. Sarko Jokic då hittar Brodnik. Blockad av Denzel Andersson. Denzel Andersson, då vill Tone Prostran. Hittar Tim Kearney, sänker trean. Nej, han missar den. Hoppar den i. Ja, den hoppar i. Och ja, idag går nästan allt in. Helt enkelt. Adnan Chuk slänger in Mario Blasevic. Jättedop på hjälp. Jakob Brodnik. Sarko Jokic. Och vi kikar på blocken här. Jokic på straffkastlinjen. Tony Prostrand till Andreas von Uttmann, Denzel Andersson. Tony Prostrand lång trea, missar den. Det är Denzel Andersson, kämpar åt sig returen. Bra arbete av Denzel Andersson. Tim Kearney postar upp Felix Terins. Von Uttmann då. Up and under von Uttmann.
som gör 2 poäng. Och allt verkar ju gå i den här kvällen för Luleå. Mario Blasovic som gjorde offensiv foul. Tim Kearney. Till Christopher Ryan. Christopher Ryan hittar Denzel Andersson. Det hade man nog behövt skapa någonting istället för att passa vidare, skulle jag tro. Det blir Dolphins på sidan. Felix Teriens till Mario Blasovic. Andreas von Uppmann snår åt sådana här returen. Mario Blasovic tar skottet 2 poäng. Felix Terins mot Adam Rönnqvist. Missar, retur Joshua Hairstone. Hairston tar skottet. 2 poäng sänker den. Adam Rönnqvist mot Felix Terins. Tim Kearney till Andreas von Uppmann. Edvin Stark kikar på Adnan Shuk. Edvin Stark mot Denzel Andersson. Snygg hesitation. Ja, med bollen, Christopher Ryan, och där faular Felix Terins för att stoppa breaket. Adam Rönnqvist, snygg move. Ja, det går riktigt bra för Luleå idag. Som, ja, de helt enkelt sänker det bästa. Mario Blasiewicz. Anton Saxon för, ja, för övrigt idag inte gjort något poäng. 0 poäng. Fått en lite mindre roll idag. Det var Felix Terins. Offens fortsätter att schabbla. Här har vi då Christopher Ryan som rutinerat väntar, gör finten och lägger i 2 poäng. Och här är väl snarare försvarsspelet och det snabba uppspel som vi vill kika på. Luleå fortsätter att skjuta bra. Har faktiskt snäppat upp sig ännu mer när det kommer till trepoängsskjutet. 13 av 22 man satt, vilket är 59%, och Norrköping Dolphins fortsätter missa även om man inte skjuter säkert många.
Man satt, eller inte satt någon, 0 av 7 då. Vi kommer till turnovers. Och då har vi stått 19 turnovers. Nu är 12 då. Och intressant med här är väl att, eller en av väldigt många intressanta saker, men Luleå har gjort alltså 27 poäng ifrån turnovers, medan då Dolphins gjort 5 poäng ifrån de turnovers man har orsakat och skapat. Det är ju en jätteskillnad. Mario Blasevic, 5 minuter kvar drygt att spela av matchen. Felix Tenins, Sako Jokic mot Anton Sachs. Jokic, Felix Tenins till Joshua Hairstone. Ingenting går vägen för Dolphins idag, det är tufft. Jokic. Mario Blasevic, Denzel Andersson fortsätter jobba bra i försvarsspelet. Christopher Ryan, defensiv retur, Anton Sachs attackerar korgen. Edvin Stark lämnar in bollen till Felix Tenins. Edvin Stark ny i Dolphins från Ockelbo. Sako Jokic. Denzel Andersson är där med sina långa armar. Där har vi nummer 8 Erik Edin som får sig lite speltid också. Ja, utanför linjen. Doffers boll sidan 79-43, alltså med 4-19 kvar att spela. Edvin Stark. Denzel Andersson. Denzel Andersson på toppen. Christopher Ryan. Hittar Denzel Andersson. Och det är Luleås på sidan. Och det kommer bli Erik Edin. Nej, Joel Svensson som får chansen att kasta in den där bollen. Denzel Andersson, Anton Sachs. Stekfel. Sarko Jokic. Det är Joshua Hairstone. Jokic. Edvin Stark är där. Joel Stensson. Erik Edin. Denzel Andersson. Joel Stensson mot Mario Blasevic. Man spelar bara försvarsspel då. I alla fall Dolphins där. Hairstone då. 2 poäng. Thank you.
Erik Theriens får den foulen och det är Felix Theriens. Kan inte spela större roll, men jag tycker Felix Theriens gillar hans spelstil verkligen. Aggressiv, spelar liksom snabb, pigg. Ja, en coming man. Ja, det var roligt att Joel Svensson fick göra lite poäng också. Felix Theriens. Ja, han har skjuts till. Särskilt Jokic då till Mario Blasevic. Jokic missar. Christopher Ryan tar returen. 2 minuter kvar att spela drygt av matchen. Felix Theriens är där med sina långa armar ändå. Denzel Andersson då. Mario Blasevic, bra försvarsspel. Blasevic, ja, det där gör han bra. Mario Blasevic som fick det matchen ut på grundserien när det skadeläget var som bedrövligast för Dolphins. Nu spelat mycket sparsamt här i slutspelet. Anton Saxte borde han skjuta istället. I tiden kan vi kika på när Mario Blasevic gör 2 poäng med ett snabbt uppspel och framförallt bra förarbete rent försvarsmässigt. Mario Blasevic grinar illa. Coach Adnan Chuk väljer att vila Jocke Kjellbom. Ja, Felix Theriens. Joel Svensson. Anton Sax mot Sarko Jokic. Man tar det lugnt. Christopher Ryan tar skottet utifrån, missar. Klockan göd och vi har Dolphins på sidan. Felix Theriens då. Theriens stark. Sarko Jokic skott utifrån, fortsätter missa. Jokic ingen lyckad kväll idag. Christopher Ryan till... Den är nice. Erik Edin går på korgen och Sarko Jokic är där och lockar hans skott. Under minuter kvar att spela av matchen och jag vill inte säga att Luleå kommer vinna det här. Felix Theriens fin screen av Joshua Hairstone, Elvin Stark. Sarko Jokic inte blyg, försöker, ja, fortsätta skjuta. Joshua Hairstone där städer upp, gör 2 poäng. Man tar ju det lugnt nu på slutet. Christopher Ryan sänker den 3 och ja. Vi får se om Felix Theriens tar ett sista skott eller om man låter... Ja, tar precis sista skottet där missar och vi har... Serien lever framförallt. 3-2 i matcher till Norrköping Dolphins som vann de 3 första raka och sen i 4:e så kom Vakna Luleå till liv. Och så här i 4:e och 5:e matchen så är det alltså Luleå som har 2 raka segrar. Och vilken match de gör också, wow! Man pratade mycket om att det Luleå framförallt behöver göra är att hitta skytte, att hitta snabbheten och spela mindre, vilket man gjorde för andra matcher på raken. Och här är resultatet 84-52 för hemmalaget
BC Luleå alltså. Fina prestationer för Luleå, framförallt från Tony Prostran som var riktigt het. Vi har även då Christopher Ryan 13 poäng, vi har Adam Rundqvist 11 poäng, 3 assist. Vi har Andreas von Uttmann 12 poäng, 5 returer för att nämna några. Kikar vi då på Norrköping Dolphins så Josh Fairstone, vi har 14 poäng. Vi har Saki Jokic 9 poäng med ganska så bedövt skytte 4 av 11 från har han satt han från field goals. Vad ska vi säga mer om Norrköping Dolphins? Egentligen kan man helt enkelt säga att Norrköping Dolphins, de lyckades helt enkelt inte särskilt bra idag. Krast, det var den analysen det. Inte särskilt djup den inte, men ja, olycklig match, olycklig statistik för Dolphins som helt enkelt inte nådde upp till den kvalitet man gjort i de första tre matcherna. Kikar vi då på statistiken, summeringen, så Dolphins sätter en av 12 trepoängare, det blir 8%. Det är tufft då, man sätter 11-18 från straffkastlinjen, 61%. Kollar vi på tvåorna så 20 av 53, det blir alltså 37% bara. Kikar vi på field goal för Luleå så sätter man då 32-62, vilket är 51%, trepoängsprocenten riktigt bra, 14 av 25, vilket är 56%. Man sätter de blott 6 straffarna man skjuter, sätter man åtminstone alla då. Kikar vi på returtagningen så Luleå 36 returer mot 28 för Dolphins. Och sen då som vi var inne på tidigare, poäng ifrån turnovers, då finns det 12 poäng medan då BC Luleå utnyttjar detta totalt och slaktar Norrköping Dolphins. 27 poäng gör man bara från turnovers. Vi har lite kommande matcher. Alldeles strax då så har vi ju Brås mot Södertälje. Spännande. Och sen på måndag Norrköping Luleå 18:34 och sen på måndag samma kväll då Södertälje Borås 19:04. Det har varit trevligt och roligt att få kommentera den här basketmatchen härifrån Sports Crown och Basketplay som har sänds ifrån Luleå Energi Arena. Och håll utkik efter fler härliga matcher här i slutspelet. Jag tackar för mig, Jakob Tunnell. Ha en trevlig kväll. På återhörande säkert. Hej! Sändningen presenteras av